Hallå och välkomna till våran allra första gravidvlogg. Premiär. Ja. Jag heter Marcus. Jag är 35 år. Jag kommer från metropolen öster om Göteborg, kallad Partille. Fin kommun. Jag jobbar som säljare, idrottsintresserad kille. Soon to be dad. Så har du, hur gammal du var? Jag är 35 tror jag. Ja. Ja, jag är 35 men jag tror jag sa 35. Känner dig som 25? Ja. Och jag heter Isabelle. Isabelle och Marcus Gottman, vi är gifta. Förra året. Ja. Augusti 4. Jajamän. Och jag är 27 år gammal. Mm. Så han har hoppat sig lite lammkött här. Det är ju också för att jag är 25 här. Ja, så det matchar ju väldigt bra. Ja, ja, alltså det är jag som en sån 20-mami eller äldre kvinna egentligen om man tänker så. Vi bor i Mölndal alldeles utanför Göteborg. Men det är någon annan som inte låter som göteborgska. Nej, precis. Jag är ju inte från Göteborg. Utan som ni kanske hör lite grann så är jag från Värmland. När man har bestämt Filipstad. Som man åker förbi när man ska till Sälen. Typ. Exakt. Det är lite så folk brukar känna igen det när jag säger att jag är från Filipstad. De stannar där och tankar eller köper pizza typ. Men därifrån är jag. Och jag flyttade ju till Göteborg för 9 år sedan. Ungefär. Men vi ska ju få en liten bebis i november. 22 november är vi beräknade. En liten tös. Ja, vi vet redan att det är en liten tjej som ligger i magen. Ja. Och nu så är vi faktiskt i vecka 20. Så ungefär hälften har gått. Och det känns helt galet. Det har ju gått hur fort som helst. Verkligen. Varje lördag har vi gått in i en ny vecka och då får jag ett väldigt hedersamt uppdrag. Oftast från sängen på morgonen läsa i appen då. Ibland kan jag tjuvläsa lite när jag inte kunnat hejda mig, speciellt i början. Men sen när jag försökt och... Nej, men det är roligare om att läsa ihop. Ja. Och sen är det lite kul att pappa får bli delaktig och få det hedersamma uppdraget. Mm. Jag har känt mig mycket bättre än vad jag hade tänkt mig. Innan man var gravid, vad man hade föreställt sig var att man skulle kräkas mer eller mindre varje dag i början. Och att man skulle... Ja, nej jag vet inte. Man mår väldigt dåligt. Var väldigt illamående. Det var det där klassiska symptomet som man tänker på. Jag tror du också är ganska duktig på och... förbereda dig och förbereda dig för det värsta, så blir utfallet oftast lite bättre. Ja, men lite så kanske. Så du har haussat upp det lite grann, men vad jag kommer ihåg från första trimestern, det var ju att du var väldigt trött i omgångar. Du kom hem och bara kraschade i soffan mer eller mindre efter jobbet. Hade du inte ätit regelbundet och du började känna av lite hunger, då kom illamående ganska snabbt. Och kunde vi bara möta upp hungern så fort som möjligt, så gick det ändå att tackla det på ett schysst sätt. Jo, men så är det nog. Tröttheten var nog egentligen det allra värsta. Det kändes som att det var en trötthet som man inte riktigt kunde sova bort. Det var inte som något annat jag har erfarat just... Den Nej, tröttheten. Jag mådde ju inte jätteilla eller kräktes hela tiden, men jag kräktes ju några gånger och mådde ju lite illa. Foglossning fick jag väldigt tidigt. Jag tror jag fick det redan i vecka 10. Det kan vi varmt rekommendera. Fantastiskt. Nej, det är inte jätteskönt. Det känns som hoppa över det om det går. Hör. Ja, det känns som knivar i rumpan typ. Men det tycker jag har blivit bättre nu och det är jättekonstigt. Och många kollegor till mig har ju sagt bara... Oj, har du redan foglossning? Det är ganska tidigt. Ganska tidigt för din kropp och på sätt och vis göra sig redo för vad som komma skall. Men om du nu kanske, fingers crossed, hålla tummarna, att du redan har... Genomlidit en del av det, så att kanske inte behöver ta det senare graviditeten.
och magen är större och det är annat som ändå kanske känns och tycks jobbigt. Vi får se. Det är svårt. Jag har ingen aning. Den kan jag väl bjussa på, men jag brukar inte ha något problem att göra nummer två. Nej. I vanliga fall. Jag brukar ha såna. Ja, men jag brukar ju ha sån lyxbajs, sån som är man ser det knappt på pappret liksom, utan den bara fjong ut liksom. Men det har jag ju fått problem nu, just att man känner att förstoppning, och det är ju inte jättekul. Nej. Men det har löst med x antal påsar torkade aprikoser. Ja. A. Hjälper magen. Ja. B. Får en hel del järn i den samtidigt som inte är så tokigt under graviditeten. Nej, med den ökade blodmängden så det pumpas runt. Men i övrigt så är det... Nej, jag tror det är det jag kan tänka på just nu. Just hur jag har mått. Men det är ju egentligen rent de fysiska bitarna. Mm. Har du känt av några fysiska... Hur har du mått fysiskt? Jag har blivit väldigt vältränad och smal. Ja. Eller så har jag gått upp 6-7 kilo. Mer gravid. Jag har gått upp 4. Och Marcus har gått upp 6-7. Ja, jag är på all time high. Och då har vi ändå halva tiden kvar. Så det... Jag börjar idag titta på gymkort. Det börjar bli dags. Men det är lite skönt för mig att jag inte är ensam med den där... viktuppgången. Nej, men jag är snäll. Jag känner sympati. Mm. Men i övrigt så mår jag bra i det. Mm. Hur känns det att bli pappa? Ja, svårt att ta in. Mm. Börjar ändå se nu att magen får form. Den har blivit större. Mm. Det är något. Ja, juhu! Jag vet inte, det är många som vill vara så snälla och påpeka att jag ser, inte att jag ser stor ut, men att jag har en ganska stor bula. Som ni ser så är det ju ändå bula, och det gör ju att det blir mer på riktigt. Mm. Men det är ju ändå så svårt att bara få in och kunna ta till sig att det faktiskt är en liten tös på G. Mm. En liten O, lilla O som vi kallar henne. Vi får se, vi kommer säkert, eller säkert, kanske spoila vårat tilltänkta namn. Den som hänger med får se. Mm. Nu mår jag jättebra, men nu har jag hunnit landa i det. Men i början så var jag ju väldigt så att man mådde lite dåligt, att man är lite orolig och sådär. Hur ska det gå? Ja, förlossningen och... Ja, det är mycket tankar på det. Ja, men kroppen förändras ju och lite sånt där. Och är livet över nu? Mm. Alltså mycket sådana tankar. Men det kan vi gå in på mer detaljerat i ett annat avsnitt kanske. Exakt. Vi kanske ska prata lite om veckan som varit. Mm. Så vi gick ju in i vecka 20 nu. Så om vi då veckan som varit, hur vecka 19 var. Mm. Helgen var jättebra. Absolut. Vi har tillsammans med ett kompispar de senaste 3 åren varit ute på en havskajakpaddling. Och det får ni en litet klipp också. Mm. Ja, vi tog inte med oss kameran, men telefonerna och filmat lite. Mm. Så det kan vi vara schyssta och bjussa på. Yes. Det kommer här. Går det bra, hjärtat? Ja. Vart är vi på väg då? Du behöver inte paddla någonting. Jo, jag paddlar massa, men just nu när jag filmar. Vi är på väg ut till Vallerö som ligger strax utanför Kärringön. Ja, det är ju Ivers nya. Ciao, bella! Här ska vi tälta i 2 nätter. Det är strax utanför Kärringen. Mm.
Bygg lite benmuskler så du kan börja sparka ordentligt. Vi väntar på det. Man får inte filma så här stötande saker. Nej, nej! Nej, du ger upp. Det blir bara jättevask. Det är tråkigt. Vi ska lägga allting in här sen. Inne på långt på sandstranden och så ska vi se när alla djur kommer och hoppa sig. Och vad ska vi göra med djuren när de kommer? Nej, vi ska bara titta på det. Det här är årets godaste kräfta. Det har varit jättebra. Var det där? Det är lovande. Kan jag få en citron? Vi har ju, det känns ju lite bakvänt sådär, vi har ju inte suttit och spelat in videos på själva, varken du eller jag är någon vloggare, bloggare, du har ju Instagram men jag har inte ens Instagram. Nej, men du är väldigt så fresh. Jag är lite skugganstol. Men vi hoppas ändå att ni uppskattar vår vlogg och hoppas ni vill hänga med på vår resa. Mm. Ställ gärna frågor. Vi kan kommentera. Exakt. Nedan. Precis. Vill man så får man följa mig på Instagram. Den är öppen. Mm. Jag har ingenting att dölja. Isabel Gottman. Ja, precis. Mm. Väldigt lätt att hitta. Mm. Men det är väl lite för den här veckan. Vi tänker att knyta upp säcken. Med, inte en teaser direkt kanske, men nästa veckas uppdrag. Ja, precis. Nej, men nästa vecka punkter. Så tänkte vi väl lite att vi ska prata lite om början. Liksom att vad det planerat. Ultraljuden som har varit. Ja, lite sådana där grejer som är ganska vanliga frågor tror jag, när man blir gravid. Mm. Så exakt. Det var det allt för oss denna veckan. Vi ses nästa vecka. Tjingeling. Ciao.